Och Smålandsmästerskap i skogskörning och att vi har de tre bästa ekipagen från Kalmar län, Jönköping län, Kronobergs län och tyvärr inte Blekinge. Blekinge skulle varit här idag, men de har fått någon typ av hästinfluensa så de vågade inte komma hit. Och totalt tävlande är det 12 alltså. Och det är nordsvenska ardenner. Och en fjording har vi med. Det är 5 olika stationer. Och det är en funktionskontroll. Det är en vagnsbana. En lundbänk. En långstock. Och en släpa. Det är 5 olika stationer där de ska göra olika moment på tid. Och då finns det en maxtid och en idealtid. Och så får man poängavdrag för om man överstiger eller lär nog då ta några år innan både häst och kusk kommer upp i den här klassen så att de klarar de momenten som är. Det är inga lätta banor, ganska svåra banor alltihop. Nej, de är vältränade, både kuskar och hästar. Det är det som avgör att det är ganska jämnt i de här. Ja, det blir en spännande tävling. Ja, gör det. Och vi har ju 2 riktigt bra kuskar med här. De är, har varit SM-mästare båda 2. Vi får se om det är de som tar det idag eller inte. Bra skakla i alla fall kan man säga hur de håller då för hästen att trampa. Ja. Ja, ja. Erik i Bråkstorp utsatte en häst som såg så jävla fin ut. De satt för den på våra för mjölkvagnen. Det slutade med hon stod med bägge bakbenen och stod på varsin sida och kackla. Och slog så förbannat. I kammer jag var häst och den. Men det skulle... Jag tycker det här liknar jag denna. Eller menar norrsvensk? Va? De är ju feta. De är så feta och runda. De är ju mer smidiga än nordsvenska. Han heter Bamse. Den har den, han är 7 år. Är han. Från Tranås är vi från. Är vi. Han är med hemma i lite lantbrukare. Så han går för det mesta där hemma. Skogen på vintern. Det mesta, inte riktigt allt, men det mesta. Jag plöjer och sår och en del av hörskörden går han. Och har en liten traktor till hjälp emellanåt han inte hinner med. Och för en bra häst måste ni jobba med dem, men så blir bra. Mm. Även de dagarna inte jobbas så är hästen skötas. Det är lite mer pyssel. Det är ju bra nyckeln på traktorn, så när det är färdigt det kan ni gå in. Det är ju skåningen mest, vet du. Som är, det händer just ingenting. Han blir inte otrevlig så att hästen skadas här, för då blir det ju dyrt. Men annars är det ju, har den köpt grejer och hårt, det bara går ju.
Nej, ska lämna det för vi. Det är inte ingen roll. Då jobbar han. Ja, det är klart. De är ju till utställningen. Han kom upp från Borratoften upp i Västergötland. Ja visst, och den köpte de ju till utställningen 38 du vet då, på vintern. Aha. För att det skulle ha några häst. Han var väl ett Lorell tror jag. Jo, det är möjligt tror jag. Men du vet att det var den sämsta. Ja det sa de, det var ingen dragkraft. Inte dragkraft i dem där. Nej, nej, nej. Men sen var han men, som på skönhetstävling vann han. Jo, men hör du, sen hade han ju så förbannat maskab. Jaså? Ja, det hade mycket abb. Huvud som... Måskårspojkarna, vad de jobbade med honom, du vet, med deras skabben. Hur många år stod han kvar sen då? Och den stod länge. Jag har en lista på det där, du vet, alla hingstarna. Ja, ja. Var ja. Det 15 hingstar det här till föreningen. Jaha. Och det har jag på, du får lov att stanna en gång och se det där. Ja. Ja. Men tydligen stod han ju några år. Jo, det han var bland dem som var längst. Så att han gick aldrig därifrån utan han slaktades. Han gick till slakt, ja. Sen var det ju en dolle kom där uppe från Varatoften. Men, ja, men han, den hade inte... Nej, han var väl i Segersta. Det är möjligt den, så kom han ner till Götelas. Jaha. Så 52 på utställningen hade ju Götelas honom. I Haglund. Haglund. Ja, så. Ja, så han gick ju etta med den då. Och sen så hade de i storfamiljera kom ju bort ifrån Gräsgård. Ja, då, ja, ja. Hos Segersta. Ja, var den svart den? Nej. Nej, han var fuchs. Han var fuchs. Ja, har du. Det var en hård svängning han gjorde nu där uppe. Och det är inte mycket att svänga på. Sen har det väl lite med hur de beter sig med körningen, alltså med tyglarna. Sen har de där borta, där ska de stanna, vet du, på ett visst avstånd. En centimeter hit eller en dit är en poängs avdrag. Ja, ja. Ja, jag vet ju inte. Jag förstår mig inte på den här poängbedömningen som de har varit, hur långt de tänker sig. Och hur mycket avdrag han gjorde, fick för det där nu. Att det kopplade isär. Och det är avlastningen nu. Och sen mäter de då änden att det får inte slå fel på 2 mm. Men de ligger igen. Och sen ska de ligga ihop precis. Det var bara att lasta av. Det var ju små härliga pinnar och handskes med. Det var bara att lasta av, det var inte något annat. Sakta! Sakta, sakta, sakta. Sakta. Oj. Kom igen. Bra Lukas. Kom igen. Det går ut på att göra det här så bra ekonomiskt som ergonomiskt som möjligt. Så jag tycker att den här körningen var jättebra. Lugnt och sansat. Någon port som har lyckats riva ner, men det får man räkna med. Men det är allvarligt mycket poängavdrag. Nej, det ser jättebra ut här faktiskt. Produktivt. För den lär de ut sig på nästan allihop. Ja, jag tror det. Stötterna gick i den. Ja, just det. I och med att det lutar lite där så... Så åker vagnen. Ja, precis. Där det spelar 5 bitar vet du, och kan de utan till. Det är ju så lugn och fin häst där, så att säga. Men det håller på det här borta. Det står ju still. Ja. På vart kommando? Ja. Jag kommer från Hjorthed. Jaha. Från Västervik. Håll på med skogskörning nu i, vad är det? 4 år. Det var en slump jag började med. Mm. Roligare än att köra traktor? Ja, det är det. Jag kör hellre häst än traktor. Så vi håller på mycket i skogen och kör. Och kör in hästar gör vi med. Så den här har vi kört in själva.
Han är inte redigt färdig som du ser. Han är lite tjurig. När han ska stå still och det. Ja. Men det är att det blir tungt och då vill han inte vara med längre. Så. Men det är som en... Han har en egen vilja. Ja, det är som en barnunge ungefär. Innan man tuktar honom. Han är ju inte klar förrän han är 6-7 år ska han ju vara. Ja. Så han har lite tid på sig. Mm. Okej. Den som står där, det är den som var med i farmen. Första farmen som var. Det är Bläsen. Han kommer från Arvik. Så det är en kändis. Men de flesta här är ardenner? Ja, nästan de flesta är det. Det är också ardenner. Så det är ju Smålandsmästerskap med på här. Så det är ju Kronoberg och Jönköping och sen Kalmar län. Mm. Så det är lite tävling det också. Plus att det är DM. Som får åka till SM. Som vi hade nu sist i Västervik. Hade vi ju det. Så det var trevligt. Mm. Men mycket arbete. Käre gud. Jag har 5 egna. Jag har 3 nordsvenskar och 2 varmblod. Som vi håller på med. Det är både hobby och fritid och... Ja, det är allt. Arbete. Ja. Det är det mesta. Fast den skulle vilja jobba bara med häst, men det går inte. Tyvärr. Du vet, nu måste han ju böja sig. Du vet, då försvinner ju lite sikt. Och, det. Ja. Och jag ser mycket längre när jag går bakom, tycker jag. Då hinner jag förbereda hästen innan jag går in i men porten. Men det är ju bra att hästen har tagit bort grenar så slipper han göra det. Ja, precis. Nu är det kirrat för honom så det går det bra. Jag heter Bengt Karlsson. Jag kommer ifrån Tingsryd. Och jag har varit med och tävlat i några år nu. Hästen heter Herta. Hon är 12 år, ardenner. Jag har en liten skogsgård också hemma så vi har inga maskiner utan vi använder hästkrafterna. Så vi har ju någon griplastarvagn och sån här åttahjuling som vi körde med här nu så vi har lite moderna redskap. Jo, de har varit med att jobba, så det är inga problem. Hon är väldigt klok den här hästen, hon har mycket i huvudet ändå. Lite för mycket ibland. Jag har lite mycket egna idéer ibland som jag gärna vill genomföra själv. Och det är klart det kan bli lite fel vid sådana här tillfällen. I det vardagliga är det ju inte så noga, hon är man ju aldrig så där petig när man jobbar. Men just på tävling med då, det tilläts ju liksom ingenting att hon ska ju äta hela tiden och det får man ju straff för då och sådär. Så det märks när man skulle lasta då, liksom hon skulle ju äta och gå fram någon meter och sådär. Helst ska de ju stå precis blickstill. Det lägger väl generna på dem att de bara ska äta och äta. Jag tror lite ardenna speciellt är väldigt hargalna så. De tycker att äta mer än andra raser nästan. Vad väldigt vackra seldon. Jaha, det är lite speciellt. Den har jag importerat ifrån USA. Jaha. Så vi har det på alla våra hästar och alla våra hästar det är, vi har... Vi har 7 stycken användbara arbetshästar. Jag plöjer ju också så jag är på plöjningstävlan ibland. Det är inte så många om året men några stycken blir ju i alla fall. Man ska iväg här nu om några veckor så har Kronoberg har sin uttagning till SM då. Kom igen. Sakta där nu. Sakta. Kom igen. Kom igen. Brrr. Bra nu. Kom igen, Lukas. Nej! Har du inte lätt att vara häst, eller? Nej, men den där är ju lite grann häst. Kom igen, kom igen.
Nej, det är att det går för lätt. Ja, det är det. Jag slår på en småbina själv. Det ska vara kort. Det var så kort. Så vi ska kunna vända. Sen har vi lite lån och lands. Men jag sa det, han är ju lån och söka. Ja, välkomna till station 5. Nej. Tiden startar vid skylten och tiden stannar vid skylten. Så det är bara till att säga till när du är färdig så kör vi. Om inte några frågor? Nej, de tar vi sen. Okej. Är du med nu då? Då kör vi igen. Eller? Ja, kom. Stanna! Tack! Där uppe från Uppsala här som fåring och fick gå innan. Fan. Som hingst och sen var vi uppe och köpte inte så ska en fåring stå bara till släp en hel brå till honom. Jaha. Då räknar väl att få in den med. Ja. Men Gustav, har din häst kvar? Ja, men det är precis på gränsen. Han har två unghäst. Och det var en från Kronobergs län som köpte i Mär för ett par år sedan. Och skulle vi ta dem bägge med. Ja,
Och då frågade kvinnan i affären vad det hette och vad det var till. Jo, det kallas kronstång och det fanns i bostäder förr i tiden som hängde ett stycke innanför entrédörren. Och när det kom främmande eller tvivelaktiga personer, då var det en kutym att de fick inte gå längre än till kronstången. Annars var de påträngande. Sen om de pratades vid och kom överens, då kanske de blev inbjudna i bostaden. Så nu vet jag det. Och nu vet ni också vad en kronstång är. Och det var ett juridiskt begrepp det där, att passera kronstången då utan... Ja, det var väl en kutym liksom. Aha. Att det var ju folks medvetande. Ja. Då kunde länsman komma om man inte... Ja, men det var ju svårt att få kontakt med honom när inte mobiler fanns. Ja, det var nära, det var nära att få kontakt med länsman eller med polisen idag. Ja, det är inte så lätt heller. Den var utsmyckad i ändarna lite grann och det avslutas med ett griphuvud. Han heter Rexan och han är 7 år. Vi kommer från Oskarshamn. I Sörvita. Han har tävlat en hel del. Nej, bara du drar igenom så räcker det. Då kör du i 8 med. Hittills har jag bara kört och jag tycker att det är bra. Jag upplever kanske att skulle inte ha så nära mellan vagnkörningen och kälkekörningen. Men det förvillar en del. Den bästa vi har i hela länet. Ja. Bengt Mortensson. Ja. Jag har fått den stora äran och köpt i Marota, ett stort båt. Ja. Vad är det du heter nu? Du ser hur lång hästen står jämte honom där. Han. Nej. Okay. Du behöver inte ha vrete ifall alla andra. Det är en hingst eller vad är det? Nej, är det din? Det är min gamla hingst. Okay. Det är bara det att du ska grina illa åt en del. Nej, ja, det är så, du ska vara där och stå där. Vi kan få se skulden när, den inte vill ha det. Ja. Nej, sa jag. Det är, ändå... det är bara att ly.
Det är ju en arrendevalack på 8 år det här som heter Finn. Och vi kommer från Gislaved i Småland, Jönköpings län. Och jag är 32 år och månskensbonde. Kör betong och grus med lastbil på dagarna och håller på med hästar och sånt här fritidsjordbruk på kvällar och helger. Har du en skogsgård då eller? Ja, vi har ju ett stall då och så arrenderar vi ju mark för att brorsan kör ju på heltid i skogen med griplastarvagn och adendepar då va. Så han har ju hållit på i 23 år att köra med hästar på heltid då va. Så är det brorsan och farsan och jag då, så vi har 8 hästar hemma då som vi håller på att greja med. Och ute och tävlar i skogskörning och plöjning och brukskörning också. Och det brukar gå bra? Det brukar ju flyta på ja, så det gör. Ja. Det är som han säger, ibland går det si och ibland går det så. Vad har han för meriter då? Han har ju då seger i skogs-DM i år och seger i bruks-DM i år. Den här killen. Vi köpte honom som 5-åring då, så han har ju varit med i 3 år nu då. Om det ska vara rätt det här så ska du ha 0 hela tiden. Hela vägen. Så desto mer poäng du har, desto sämre har det gått. Jaha. Men det här är ju 5 poäng här, det är ju bett ungefär. Att jag skarpe bett, då får man 5 minus med en gång. Så det är ju inget med hästen eller selen eller något. Som jag här, jag hade ju 2 straff. Då hade jag ju min baksele satt lite för, så då säger domaren. Så fickar de på det med? Ja, så allt är ju rakt när jag missar, så då fick jag 2 poäng. Det är ju skit egentligen, men så är det. Det är marginalen som gör det. Ja, sen är det olika från domare till domare. Ja, det är det. Så det är inte mycket att göra åt. Du karvar upp det.
Vi ska se här om vi hittar rätt papper. Ja, du kan tänka dig. Det ska vara penna. Tumtopp. Tummaträ. Lite men den är för... Mm, ja, det ligger rätt. Ja, du får mäta dem över. Så det gick inte. Nolla, och så kommer du vara rätt här. Jag var väldigt lugn idag. Är det något fel på dig idag? Ja, det är bra. Vad hade du? 23. Det är tveksamt där. Det är bara en månad dit och det är så jobbar jag. Johanna Svensson heter jag och det är hingsten Pirat. Godkänd hingst, 4 år. Jag är här och tävlar för nöjes skull. 28 år i år. Det är väl från Alstermo är vi. Så det är nöjda med dagen än så länge. Får vi se vad slutresultatet blir. Va? Göra om det. Nej. Jag glömde. Det är så skit. Så bra, jag har aldrig fått det hemma så det är fest igång. Ja, det är högaktivt. Det måste vara det är ingen så. Det var Spåsjö där. Ja. Det här får man inte tala om bara. Man blir slagna av en tjej. Det är inte kameran nu hur bra han har gjort den här. Detta är ju ingen som gör om detta va? Nej, knäppet. Du kommer aldrig att göra om det själv heller. Nej, det tror inte det. Det är rakt. Så den filmen som han filmar nu här, den ska du ta och vara väldigt... Den är unik. Ja, det är jag. Som mäter då? Så? Nej, det är perfekt. Får du inte det jämnt eller så kan du få att lika väl jämnt. Asså, jaha, vad är det? Du kör det snitt utan att hålla för. Ja, ja. Då lasar de så lärde man dig sportsju. Ja, jag har aldrig sett en människa lägga noll. Nej. Nej, det gjorde det bra. Jag vet inte om vi vågar säga dem. Ludvigsson, du får komma hit och titta. Kolla här nu, nu får du titta. Mycket fel är det. Mycket fel är det. Den de håller. Han är ju spikvak. Kanske någon centimeter på den om man är. Nej, det är bra. Ja, men jag har aldrig lyckats hemma. Det är väl skitsamma, bara du lyckas här. Ja, ja. Jo, men nu lyckades ju. Men det var när det skete precis det. Det var så, alltihopa. Den är bra. Det här var störande bra resultat. Ja, det var det. Filma kepsen. Ja, filma kepsen. Han är klubbmästare. Då måste vi se. Fast en annan klubb. Jaha. Cykelklubb, nej. Ja. Men så här, att en tjej är så här bra, det påverkar inte mig. Det gör det inte. Inte tung. Jag tycker det är kul om det går bra för alla. Ja. Och är det speciellt Johanna så är det kanon. Hon är duktig och kan det här. Ja. Lägger ni mycket jobb. Ja. Och stora hästar med. Det är inte så lätt.